Varsågod. Han blir ledd du alltid. Ja. Förresten Ulf, grattis. Det är 200 gången. Ja, tack så mycket. Tack för uthållighet. Ja, tack så bra. Tack snälla. Oj, oj, oj. Ja. Varsågod och sitt, Mona. Åh, tack. Vad skönt. Hur var det nu? I princip, ja. I princip, ja. Frågan är bara varifrån har du tänkt dig att få det där äpplet? Just det. Det var Wilhelm Tell, kommer du ja, ihåg just det? Det var... De skulle spela i Ryssland Wilhelm Tell. Ja. Men det var inte så svårt, men äpplet var svårt att äpplet få fram. Äpplet var svårt att få fram, ja. Det här var alltså, det, kanske lite internt för er att titta idag, men... Men det är så här, Mona och jag har jobbat lite tidigare tillsammans då, 1981 var det bland annat. Det? Men vi ska ta och prata om det lite senare kanske, yes, det vet man aldrig, nej. Mona, Pippi Långstrump håller du på med nu bland annat? Ja just det, Prusseluskan ja. Ja, och det är ju kul. Ja det är jättekul, det tycker jag. Att spela Prusseluska är alltid roligt. Ja. Jo då, men alltså, vi har ju sett föreställningen. Mm. Och det är ju så roligt att se då liksom när Prusseluskan blir så där ordentligt gjord och bastant och verkligen vet vad hon vill och kommer in och så. Ja, hon är ju, fast jag gör ju henne mera som en sådär lite Östermalms Prusseluska. Ja. Alltså, som inte alls förstår sig på barn utan liksom lite så här, lite fjompig kanske. Ja. Fast ändå bestämd, ja det är hon. Mm. Kul. Mona hette egentligen Alexandersson från början. Det stämmer, ja. Och tillbringade dina första 13 år i Skåne. Ja, noga. Ja. Och ni var en stor familj. Ni var 6 stycken barn. Mm. Ja. Och ni gillade teater. Alla. Allihopa. Spela piano och sjöng. Ja. Det var som en liten orkester där i köksregionerna på lördagskvällarna när föräldrarna hade haft fest. Ja. Så fick vi uppträda och sjunga och spela teater och sådär. Och så fick man alla överblivna mackor sen, som belöning i köket. Ja, ja, ja. Men har ni då teater och sång och konstnärspåbrå längre bak i släkten, eller mamma och pappa? Eller? Ja, alltså, jag vet på min mammas sida så fanns det då lite systrar till henne som... Och jag har en kusin som är sångerska. Och ja, det var nog lite konstnärliga människor på... Mm. Mammas sida då, ja. Men du bestämde dig väldigt tidigt i alla fall för att du ville bli skådespelerska. Ja, redan i 7-årsåldern faktiskt. Ja, för då var du ju då en liten prins. Som i trålerhatt och små byxor. Var det inte så? Vet du det? Jo, jag var där och tittade på. Nej. Men det var ju så då. Ja, just det. Lillepär, ja. Lillepär. För jag ville ju inte spela tjejer och lucier och sånt där. Nej. Det var ju alltid killarna som hade huvudrollen. Ja. Och det såg jag ju ganska snabbt, det killarna det handlar om. Ja. Det gör det ju fortfarande. Ja. Mm. Ulla Rode? Ja, gick jag på teaterstudio. Åh, vad kul. Ja. Ulla Rode. Ja. Du började där som lära dig, så att säga. Ja. Och sen hamnade du på scenskolan i Norrköping. Ja. Ja. Och, men det här med Malmös beskippa då? Ja, det var på Amiralen, va? Ja, det kommer jag inte ihåg vad det var, men det var en kompis till mig. Ja. Hon hade skickat in en bild, för det var en tävling, man skulle vara lik, väldigt mycket såna här tävlingar, look-alike. Ja. Och så man var lik Brigitte Bardot. Och då hade hon skickat in, jag var i plats med en pannkaka, man skickade in en bild som slutade här. Va? Så att, det var ingen som såg en långt ljust hår, hade ju alla på den tiden. Ja. Så jag kom ju med i den där tävlingen. Ja. Och då sa hon bara, ja du lägger in massor med bomull i behån bara. Så, och så målar läpparna långt utanför, det kommer bli hur lik som helst. Då gjorde jag det, det hade de andra också gjort. Vi var bara 14 år, det vet du. Så vi stod där och så kikade man ner och så stack upp vid bomulls kant så här jättesnyggt. Och så gick man med hemmagjord skylt så här. Och gubbarna satt där och slickade sig om sina bruna cigarrfingrar. Ja, det var inte så kul. Ja, nej. Ja, men det var lite snuskigt. Ja, jag förstår det. Det låter senapsfläckar och ketchup på borden och sådär. Ja, det var inget. Det var inte Bernt Salonger precis. Nej, det var det inte. Nej, det hette Amiralen faktiskt. Ja, ja det gjorde det. Men de har nog säkert bytt dukar nu, tror jag. Ja. Ja. Jo, hörru du Mona, vi ska hoppa fram lite här då. Det är ju så här då, ett av de första rollerna som Errol Flynn fick när han fick jobb hos Warner Brothers. Det var ju som lik. Och du började som mumie, var det inte så? Mumie? Ja, eller du började hos Ingmar Bergman. När du fick en av de första rollerna alltså. Aha. Ja, ja just när jag hade kommit till
en teater, så kom den här berömda Mago och sa till mig, sätt dig ner, ta det lugnt, andas djupt, för jag ska säga en sak. Jaha, tänkte jag, gud, nu blir jag avskedad eller något sånt där. Det var mitt första jobb. Då sa han, att Ingmar Bergman har varit här och tittat. Jaså, sa jag, jag visste inte så mycket, liksom, vadå tittat? Jaha, ja, och han vill träffa dig. Jaha, tänkte jag, ja, vad trevligt ungefär. Och då fick jag vara lik i en film. där ser man. Ja, det var i en film som heter Vargtimman, tror jag. Precis. Ja. Men du, nu är det ju då så här att du har staterat också då. Vi började, du staterade lite i Bosse Widerbergs Barnvagnen. Ja. Och sen sedermera nu så hamnade du hos Kardemumma. På ja, Folkan. Det var mitt första jobb. Ja, Östermalmstorg. Mm. Ja. Och där började du. Och sen rullade det på efter det. Och kände du då någonstans där att det var revyfacket, komedifacket, var det det första du fick jobba med? Var det någonting som du kände att det här ska jag fortsätta med? Eller hade nej, du... absolut inte. Nej, tvärtom. Jag kom där med mössan neddragen över öronen och min gråa kappa som jag hade ärvt av min stora syster. Och så började de att sätta på mig fjädrar i håret och baddräkt, och så blev jag utnämnd till scenens snygging nummer ett, och så var det kört bara. Så var jag liksom hamnad och utpekad sådär. Så att jag fick ju nästan nervkollaps på kuppen när jag kom på detta. Det skulle ju varit kul om man hade fått. Jag menar, efter scenskolan vill man ju gärna spela lite Ofelier och sådana roller. Men det fick inte jag. Nej. Nu blev det någonting annat istället. Ja, så blev det så. Alla ville att jag skulle spela komedi. Ja. Nu ska vi i alla fall få se det första inslaget, Mona. Och det är då ur någonting som heter A.P. Rosell, förstår du? Det kommer här. Ja. Alltså, jag vet nog att vissa teaterdirektörer gör mycket goda kassor genom att klä av kropparna. Jo, om man skuttar omkring i bara kalsongerna på scen så har man ju alltid råd att äta en bit mat efter föreställningen. Ja, jag spelar så gott som naken i en sommarrevy. Nej, vad säger du? Hade bara en sån här liten sidentrasa på mig. Och där gör jag hustrun till direktör Granbom här, som spelar en prefekt. Jaha. Ja, det är en bra roll, men osympatisk. Jag gör ju mycket hellre sympatiska saker. Oskyldiga flickor. En gång så spelade jag Desdemona. Nej. Mm. Då skrev tidningarna mycket. De skrev att jag gav god illusion. Ja. Fast Shakespeares kvinnor är svåra. Ja. Jo, det här var alltså ur A.P. Rosell 1976. Och vem var det som spelade A.P. Rosell? Själv alltså, vem var det som gjorde den rollen? Det var ingen av dem. Här såg vi Tore Isedal, Georg Olin och Georg Rydeberg. Men ingen av dem var, utan det var en annan kille som spelade A.P. Rosell. Ja. Man kan säga, han hade samma efternamn som till exempel, nu är det gjort. Vad säger jag? Brogjort. Nej, inte Brogjort. Folkegjort. Folkegjort, alldeles riktigt. Ja, Folkegjort, ja, visst var det Folkegjort. Men han hade med konst att göra. Ja, det hade med konst att göra. Han var gift med exes dotter. Precis. Ja, men han dog, ja. Men Giljap. Ja. Giljap, denna film som då kom när den kom. Mm. Så var det så här att den... Vad berätta, det var en viktig film, du hade roligt att göra den, för alla var så kreativa i den. Ja, det var en hel skola, en hel utbildning för mig där. Ja. Tog lång tid att spela in den och mycket noga, och så med denna fantastiska regissör Roy Andersson. Otrolig människa. Men sen var det inte så många som såg den. Nej, tyvärr så blev den en kultfilm istället. Ja, som mycket utav hög kvalitet ofta blir. Alltså, istället för att folk ser den. Ja. Men nu pratar man ju om den. Nu går alla som utbildar sig till filmregissörer. Mm. De har ju den då som ett mycket bra material att titta på. Mm. Innan du gjorde Giljap då så var du väldigt morgontidig, var det inte så? Du gick upp klockan 4 på morgonen, har jag läst. Och tog badkar och la dig i badkaret innan du åt frukost klockan 8. Va? Jo, jag tyckte det stod så kul. Jo, det var en indisk guru. Yes!
som sa det. Upp klockan 4. Oh, och så. Ja, ja, man satt och mediterade. Ja. Ja, jag skulle bli någon yogi då. Just det. Jag gick omkring i fotsida, såna här klänningar med bjällror längst ner så skulle höras när jag kom. Ja. Annars var det ingen som såg mig. Nej, nej. Ja, det var lite bleka grevinnan över mig då. Ja. Kritvit i ansiktet och bjällror ner till, vet du. Det är omöjligt att inte se mig då. Det kom ju ett litet genombrott här nu med Zinkadus. Ja, just det. Det kan man säga att då gick jag hem i stugorna i Zinkadus. Det var första tv som gick riktigt rakt in i folks medvetande. Ja. Och det var en väldigt bra serie. Och vi ska se en scen då med dig och Hans Ernback. Kom in hit istället. Vi är ju gifta även om det bara är på låtsas. Jag låtsas lika bra här. Ja. Det är för att man är tattare då. Och du är väl student minst. Dumheter. Tattare. Inget vetenskapligt begrepp. Men det är bara någonting som folk har hittat på för att kunna skapa konstlade rasfördomar. Nej. Så då kan jag inte vara tattare då? Nej. Då behöver du kanske inte skämmas för någon som fryser mig då? Tvärtom. Jag är stolt över dig. Ja. Zinkadus. Åh, lilla Hans. Ja, Hans Ernback. Jag har faktiskt jobbat med honom ganska nyligen på radion. Ja. Ja, han sadlade om ifrån skådespelare och blev radioteaterregissör. Ja. Mm. Ja. Faktiskt. Ja, han håller mest på med det. Ja. Mm, han är jättefin. Ja. Leif Krantz har skrivit manus och regisserat. Ja. Ja, det vet jag i alla fall. Och det har du vet du. Men vem var det som gjorde all musik, som komponerade musiken till Zinkadus? Bengt Hallberg. Alldeles riktigt, ja. Bengt Hallberg. Ja, det ja. Ja. Jag tror sig med honom. Jo, då, många gånger då så har jag läst och hört så där att du skulle då gärna, i alla fall tidigare, gärna vilja komma in på Dramaten och spela teater på Dramaten. Mm. Och en önskeroll för dig att göra då också har jag läst i Lady Macbeth. Ah, ja, fin. Ja. Men varför känner du att du vill in på Dramaten? Ja, det är väl för att de spelar den typen av teater där som Lady Macbeth utgör. Mm. För det finns ju fler roller som jag vill spela. Mm. Alltså jag vill inte spela... På privatteater kan jag ju aldrig göra det. Nej. Nej. Och gatuteater är ju inte aktuellt. Nej, det finns ju gator kvar. Nej, precis. Nej, men det är väl så att det har en tradition och... att spela en viss repertoar och en mera dramatisk sådan. Mm. Och då vill jag göra det någon gång i mitt liv. Jag bara hoppas att jag ska få göra det. Mm. Tycker du då, nu får du klappa till mig om du vill. Men tycker du, jag är beredd. Ja, tycker du då att du inte har fått den chansen? Ja, jag tycker att jag har inte fått den chansen. Mm. Utan jag har lite blivit motad i grinden. Ja. Ja. Det beror på många olika saker. Mm. Om man gör en sak bra, då ska man helst bara hålla sig till det. Mm. Annars så blir man liksom ett litet hot för omgivningen, har jag upptäckt. Mm. Mm. Och jag är ett litet hot ibland. Mm. Men du säger ju vad du tycker. Det gör jag också. Det är också väldigt farligt att göra. Jo. Du, Mona, du har ju fått... Alltså när du gjorde då, är du inte riktigt fisk. Ja. Så jämfördes du faktiskt bland annat då med Tolly Selman. Ja. Ja. Och det är ganska fint.
Ja. Det är ju liksom, det är att spela komedi och sånt och göra den typen av teater, det är faktiskt bland det svåraste som finns. Mm. Att göra humor, det är allvarligt. Mm. Så att jag menar, du ska nog inte vara sånt, för du ska vara jävligt nöjd. Förlåt, du ska vara väldigt nöjd med det här. Vi ska nu se, du fick väldigt fina lovord i alla fall för din roll i Är du inte riktigt fisk? Och vi ska nu se dig tillsammans med Nina Gunke. Kommer här. Mm. Men vilken underbar våning, Cissi. Ja. Oh, hur länge har du bott här? Ja, du, vad kan det vara? Det är väl en 3 år sådär. Du vet, jag flyttade in strax efter att jag hade träffat Allan. Varsågod. Tack. Så du är omgift? Nej, ja, inte direkt. Vi är bara vänner, så det. Ja, sådana vänner skulle man ha. Ja, du förresten. Om du stannar på dagar, då kommer du få träffa en annan liten vän. Och vad kul, vem då? Henning. Vad säger Allan om det? Nej, han vet ingenting om det. Va? Så de har aldrig träffat? Nej, gud i himlen, det hoppas jag de aldrig gör. Ja, men Henning och du... Ja. Och Allan och du... Ja, då... Jag med båda två. Fast aldrig samtidigt, Lotta. Nej, men gud, så spännande. En ex-gubbe i Peru och 2 killar här. Vem betalar hyran? Båda två. Hur tror du annars jag skulle ha råd att ha så här högt i tak? Ja, du måste välta dig i pengar. Ah, nej, du vet, de har sina fruar också att tänka på. Ja, det blir minsann inte mycket över till en sån där liten lyxpartikel som mig, vet du. Får du aldrig dåligt samvete när du tänker på fruarna? Nej, du vet inte alls min stil och gå omkring och förstöra andras äktenskap. Men de med dig, båda två? Ja, alltså du, bara för en kille åker taxi då och då, så behöver han väl inte göra sig av med sin bil. En succéföreställning på Kina. Mm. Och spelades många gånger. Hur många gånger? Ja, det vet du, 70, men spelade länge. Ja, ungefär. Men ja, vi spelade väl en under nästan alltså ett spelår. Ja, men om man... Men hur många, ja, hur många, 150 kanske. Fast man kan säga så här också, någonstans mellan 208 och 206 föreställningar. Mellan 8 och 206. Ja, mellan, någonstans däremellan. Vad tror du då? Vad tror du då? Ja, det får bli 207. 207, alldeles riktigt är det jag har då. 207. Bra på räknare. Ja. Du, det här, nu är det faktiskt en väldigt rolig grej som har hänt. Mm. För några år sedan så var det så att det var ett tv-program som hette Vem bor här? Och då var det en psykolog, jag tror att det var Ulf Duling som också är författare. Så jag gick omkring i olika hem och skulle gissa vem det var som bodde där. Och då sa han så här, av konsten att döma så tror jag att det är Marie-Louise Ekman. Hon är professor i konst. Men det var hemma hos dig. Oh. Och det var i dina tavlor. Ja, ja. Du tycker om att måla? Yes. Ja. Och du gör väldigt mycket tavlor. Alltså du målar... Ja, jag gör mycket tavlor, ja. Du har helt... Och det började med tidigt. Ja, det har jag alltid gjort, ja. Det var jag bäst på i skolan. Det är att åsna mig, var mina favoritämnen. Ja, ja. Och du har haft utställningar också? Ja, ja. Mm. Nu är det så då, sketcher och sånt är alltid kul och det ligger nära till dig. Och då ska vi få se en liten sketch som kommer här. Jaså? Ja. Detta är ett rån. Hit med alla pengarna, fort! Ja, ja, ja. Du, då ska vi se... Vilka valörer vill du ha? Ja, vad som helst. Jag ska ha alltihopa. Skynda på. Ja. Det är trevligt med någon som pratar skånska för en skull. Du vet, jag är just i Skåne. Ja, men skynda på nu. Ja, då. Var är du ifrån? Löddeköping. Nej. Vad säger du? Löddeköping, ja. Ja, du, jag är från Bjärred. Ska du ha dem i den säcken alltså? Ja. Och skynda på nu. Ja, ja, ja. Nu ska vi inte vara hialösa. Du, jag känner du kanske Lars Inge. Vilken då Lars Inge? Lars Inge Persson. En lång, rätt ljus kille. Han spelar fotboll i Nike. Ja, hans pappa jobbar på Skån. Precis, ja. Vi gick samma klass på högstadiet. Blöre Hovskolan. Ja. Ah, nej, du säger inte detta. Där gick jag också. Nej. Jo, när gick du?
Måste ha varit 76-78. Då måste du ha gått i samma klass som min syster Gunilla. Gunilla vadå? Gunilla Larsson. Gunilla Larsson? Hon var tillsammans med min kompis Kenneth. Vi brukar tura till Helsingör och såna grejer ihop. Ja, du har aldrig sagt vad världen är lite. Som han sa som hyra av Sverige. Här har du pengarna. Jaha. Jag tror inte jag bryr mig om dem. Det kan vara till en annan gång. Men du, hälsa Gunilla för att du träffar henne. Detta är ett rån. Ta hit alla stålar nu. Hör du? Har inte du gått på Östermalmsskolan? Ja. Adde Malmberg sov där också som den skånska rånan. Jo, nu är det så här, efter jag tänkte på, eftersom det är då mitt 200 program, så tänkte jag fråga dig så här om en sak som jag gjorde då för många år sedan tillsammans med dig. Så gjorde vi ett sketchprogram 1981. Kommer du ihåg vad det hette? Det hette Med skrattet som vapen. Ja, visst, alldeles Med skrattet som vapen. Mona, nu hade vi tänkt be dig att du skulle läsa någonting, förstår du? Ja. Ja, det en dikt eller något. Ja, en dikt eller vad. Ja, jag har en i lilla ryggsäcken. Ja. Överlevnadsstyre. Ja. Vi tyckte att det skulle vara en fin avslutning på denna lilla puls att höra. Ja. Dig läsa något. En dikt. Ja. Något litet. Eftersom det är från Skåne. Ja, just precis. Ja. Ränderna går aldrig ur. Nej, precis. Nej. Någonting av Gabriel Lund. Jag tänkte ta en liten dikt utav Gabriel Jönsson. Ja. Han levde 1892 till 1984. Mm. Och det heter Skånsk november. Jag kanske inte ska läsa alla verserna, jag vet inte riktigt. Nej. Vi får se hur fort jag läser. Ja. Det heter alltså Skånsk november. Mm. Tung är den jord jag trampar i och dimman dryper våt som i all Pilevalls poesi allt sedan A.U.båt. Det är en klassisk senhöstdag med kända attribut. Och klassiskt är och detta drag som jag har gömt till slut. Där dimman böljar av och an i skenet vid min trapp står socknens gamle fjärdingsman med kronans skattelapp. Ja, tack så mycket! Mina damer och herrar, Mona Seilitz! Tack. Tack snälla. Tack så bra. Jättebra. Tack så bra. Så.